Ja, jag heter Linda Mannila och kommer från Kristinestad och har doktorerat i datavetenskap. Och jag har studerat datavetenskap och matematik och sånt i mina grundstudier när jag blev magister. Men sen när jag skulle börja skriva min gradu så då blev jag allt mer intresserad av såna här pedagogiska frågor. Det vill säga det att hur undervisar man saker och ting. För min gradu egentligen så där började också mitt forskningsintresse. För då jobbar jag fram en virtuell eller en webbaserad kurs i datavetenskap. Som vi då erbjöd till gymnasier. Så det var då därför som jag blev intresserad av det här att fundera på. Att dels det att hur kan man använda tekniken för att förbättra lärande och undervisningen. Som då kallas utbildningsteknologi. Och dels det att hur kan man då undervisa i det här datavetenskap. Som nu då inte finns egentligen som ämne i skolan. Och det är då det som nu då kallas för datavetenskapens didaktik. Nu de här senaste åren så har jag varit då dels involverat i ett stort EU-projekt. Som vi då har jobbat fram interaktiva läromedel i. Och det som var speciellt för det här så det var att vi jobbade fram en plattform för att undervisa matematik på datorn. Vilket inte är så vanligt så här. Som en fortsättning på det så då håller vi nu då på tillsammans med skolorna runt om i Finland att utveckla ett virtuellt gymnasium som då har fått stöd från Svenska kulturfonden. Det har nu skett en jättestor ändring i Finland eller överlag i hela Europa och i hela världen. Eller speciellt i västvärlden. Att det att som jag sa tidigare så datavetenskap ingår inte i skolans läroplan. Man har börjat insett att det här är ett jätteviktigt ämne att få in i skolorna på olika nivåer. Precis som man tidigare behövde lära sig fysik och kemi för att förstå liksom fysiska världen omkring sig så börjar nu allting. Vi är hela tiden omgivna av en massa olika system och även en massa olika samhällsfunktioner bygger på datorbaserade system. Så att då är det ju viktigt att man också får en grundförståelse för det. Att vad innebär det att leva i ett sånt här digitalt samhälle? Och vad är det egentligen som styr? Vem är det som styr? Och hur kan man ha möjlighet att påverka? Alla de här systemen bygger då på program, mjukvara. Som då är någonting som någon som jag eller någon annan har då skrivit. Och till exempel alla spel, alla office-paket. Men också allting som styr ett flygplan, allt som styr ett kärnkraftsverk. Allt som ser till att man hittar rätt filmer på Netflix. Allt sånt här, så det är alltså mjukvara som ligger i botten där. Så från och med 2016 kommer då programmering att ingå i läroplanen för grundskolan i Finland från årskurs 1. Och det här tycker jag är jättespännande. Och det är klart, det är helt annan typ av programmering som man pratar om än det som om man går ut till ett mjukvaruföretag, nu säger här i Åbo eller någon annanstans, så de skriver program som kan vara flera hundratusentals rader långa, det vill säga rad på rad på rad med programkod. Medan då när vi pratar om programmering i grundskolan så där pratar vi då mera just om det att man lär sig förstå hur man kan lösa problem med hjälp av datorer, hur man kan dela upp problem i mindre bitar, logiskt tänkande. Så där jobbar vi nu då främst med att ta fram olika typer av material, jobba med olika plattformar så att vi har till exempel en sån här bi som en birobot som inte ser mycket ut för världen men det här är då det som man kan börja programmera med. Tillsammans med riktigt små barn. Sen kan vi jobba med så här grafiska programmeringsmiljöer på datorn. I första hand så i det här programmet, i den här miljön som vi brukar använda så är det i första hand en katt som man styr och man kan få katten då att göra olika danser. Det är liksom det där första steget men allt eftersom man blir mer van så lär man sig då att skriva faktiskt riktigt fina och avancerade program. Sen finns det också den här elektronikbiten som man kan ta med, det vill säga det att man faktiskt jobbar med elektroniska kretsar och så att det är inte så att datavetenskap bara är det där som man kanske annars tänker sig att det är någon som sitter i ett hörn och bara sitter och knackar på sin dator. Utan det är nog mycket mera. Till exempel har vi här också ett forskningslaboratorium som sysslar med biologin. Att försöka se att hur kan man med hjälp av datavetenskap modellera celler och ta reda på hur till exempel cancerceller växer och så här. Så att om man är intresserad av dels IT överlag. Eller också det att vara med och påverka hur världen kommer att se ut framöver. Så då är nog datavetenskap eller datateknik ett jättebra område att välja. Det finns ju ingenting som säger att man måste bli programmerare som datavetare. Jag är till exempel nu inte en renodlad programmerare.